Här är de unika, rörliga bilderna på det nya svenska kungahuset. Efter firandet på Soliden ville hovet bjuda på något extra inför ett fåtal inbjudna fotografer. Alla de nya tillskotten finns med. Längst fram, kungen och drottningen såklart, med Sveriges framtida drottning mellan sig, alla svår Estelle. Centrera kungaparet i mitten på soffan. Ja. Sitta lite mer Ska kungen flytta in en aning? Ja, perfekt. Jag kan sitta bredvid någon. Någon vill sitta bredvid mormor. Mamma! Ja, titta. Kan du visa mormor din snigel? Får vi bara besvara gå ihop lite i bakre raden, tack. Brandy, kom ut! Jo, vi måste alla. Brandy! Nu tar vi en liten. Ja, vi tar. Brandy! Nonno, kom! Sitt bredvid Brandy! Jag går inte på den. Leonor! Okej. Ja, absolut. Det går att få Leonor med på en möjlighet att hämta henne. Kom där. Så, perfekt. Okej, sitta där. Ska vi fokusera rakt fram? Nej. Det var så snabba. Ni fick det bilden. Nej. Vad säger du? Charles är nöjd nu. Han har fått den bilden han vill ha. Nej, absolut inte. Det blir inte roligt. Nu kom. Så, nu kör vi. Nu är vi snabba. Och nu är fokus rakt fram om en liten stund. Där, ja. Titta. Och en blick rakt fram. Där. Allihopa. Pippifågeln. Här rakt fram. Titta det lilla. Det är jättebra. Nej, det är inte så. Syns det som att det blir en där, ja. Perfekt. Där. Jättebra. Ska vi försöka fokusera rakt fram en till här? Här då. Där. Rakt fram. Där. Perfekt.